Hej på er, här kommer lite mer balinspiration till balen. Och idag har jag inspirerats av ganska så färglösa klänningar. Kanske svart, vitt, beige, grått och så vidare. För när man har en ganska så färglös klänning som jag idag har en svart klänning, så kan man ta upp mer färg i sminket. Och jag har valt att då göra ganska så färgstarka läppar idag. Och det man kan tänka på är att man väljer om man vill ha färg på ögonen eller om man vill ha färg på läpparna. Så att du fokuserar på någonting av det, annars kan det bli ganska mycket. Och jag har valt att använda en ganska så stark rosa läppfärg. Och jag har använt ett läppstift från MAC som heter Girl About Town. Jag hittade även en budgetvariant från Wet n Wild som heter Nouveau Pink. En aning ljusare, men en ganska många aningar billigare. Om du verkligen vill att läppstiftet ska hålla under en dag, så kan jag rekommendera Max Factor Lipfinity. De här kommer verkligen hålla hela dagen. Jag kan länka en liten video där jag testar det här läppstiftet, så får ni se hur bra det verkligen håller. Jag kan länka det i inforutan på YouTube. Håret är en elegant knut och jag vill också få lite enkelt till de här starka läpparna. Annars så var det väl inget mer, så om ni vill se hur man gör den här looken, så är det bara att hänga med. Så för att sminket ska hålla bättre så kommer jag använda primers. Och eftersom att min hy är ganska så blandad, att jag har fet hy och lite torr hy, så kommer jag blanda två. Så jag kommer börja med att använda den primern som passar min normal torra hy. Och den kommer från Glow Minerals och heter Face Primer. Och den är en gelé kan man säga, och den applicerar jag i hela ansiktet förutom på de partierna som jag blir väldigt fet. Och på de partierna som jag blir fet, där sminket ofta släpper, så kommer jag använda den här Max Factor Facefinity All Day Primer. Och den mattar också ner huden och sminket så att den sitter mycket bättre. Och det här är som en vit lotion, och den applicerar jag i T-zonen där jag blir fet. Och det är i pannan och över näsan. Och lite lätt på hakan. Det är de partierna som blir feta och brukar släppa i smink på mig. Jag börjar med att använda lite concealer under ögonen och där det behövs. Och jag använder Makeup Stores Cover All Blue under ögonen. Foundation kommer jag använda av MAC Studio Fix Fluid, och den är en väldigt bra hållbar foundation. Den här är dock en aning för mörk för mig, det är NC25. NC betyder att den är lite, att den är gultonad. Och sen är det en skala från typ 15 till vad det är, 50 kanske. Och den här är 25 och jag skulle nog haft 20. Jag kommer blanda min foundation med en highlighter från MAC som heter Luster Drops. Och den här heter Pink Rebel. Och den droppar jag bara i lätt i min foundation för att få lite mer lyster. Så där om ni ser. Sen är det bara att blanda i händerna. Och jag applicerar också med händerna. För jag tycker att det smälter in bättre i huden. Och när man gör en balmakeup eller brudmakeup eller tärnemakeup eller vad det nu är, så ska man vara försiktig med att lägga för tjocka lager, för att för tjocka lager sitter inte lika bra som tunnare lager. Så det är bättre att applicera tunna lager foundation och sen använda ett lite mer täckande puder på. Och sen använder jag ett puder från TK, och det är ett mineralpuder som också täcker lite grann. Så eftersom att min foundation inte täckte helt och jag vill ha ett täckande resultat, så använder jag ett täckande puder på. Och jag applicerar med en kabuki-borste, vilket är bäst om du vill få det med lite mer täckande. Och nu till råset, och då är det ganska bra att matcha råset till den färgen på läpparna som du ska ha. Och eftersom jag ska ha ett par knallrosa läppar, så applicerar jag också ett rosa rås. Ska du ha ett mer orange läppstift, så kan du ta ett mer korallorange rouge. Och rouge applicerar jag uppe på kindbenet. Jag använder också min rouge highlighter uppe på, det för att få lite lyster i rougen.
Och den här ger, den här highlighten ger också lite färg. Och den kommer från The Body Shop. Shimmer Wave, Shimmer Waves korall. Och den applicerar uppe på kindbenen uppe på den här råsen. För att få lite lyster. Få en fräschare look. Jag kan ju inte leva utan solpuder. Så jag kommer ta lite solpuder. Det behöver man inte ha. Men jag tycker det blir finare, mer format ansikte om man använder lite solpuder. Så jag applicerar bara lite i pannan och lite på kinden och ner på halsen. Så där, när jag har applicerat allt som jag ska ha i ansiktet på huden, så sprayar jag Fix Plus. Och det här suger då upp det här torra i ansiktet. Och gör att det ser fuktigt och fräscht ut igen. Så. Och när man ska måla ögonbryn så kan det vara ganska svårt att få pudriga produkter att fästa på en pudrad hud. Så därför är det också bra att man sprayar huden med fukt och sen målar på brynen. För då fäster det bättre också. Och jag använder Anastasias Ash Blonde Taupe i en puderdosa. Och sen även deras snedställda ögonbrynspensel. Jag kommer även använda min Coverall Bloom Makeup Store Concealer och en liten tunn pensel och highlighta i ansiktet. Och det gör jag under ögonbrynen. Och även på utsidan av ovansidan av brynet. Lite på överläppen. Och hakan. Ögonen kommer vi ha ganska så klina och inte alls så mycket smink. Men jag kommer i alla fall applicera en ögonskuggsprimer. Och det här får då locket att inte väcka sig. Att man får såna här linjer på locket. Primern jag använder heter Beauty Base Eyeshadow Primer. Och kommer från Lumene. Och den lägger jag tunt över locket. Viktigt att det blir tunt, annars hjälper det inte så mycket. Och sen kommer jag bara skugga globlinjen lite lätt med en Emite Makeup ögonskugga som heter Clock, en ljusbrun färg. Och så använder jag en fluffig ögonskuggspensel från MAC. Och det är nummer 227. Och den drar jag då bara väldigt, väldigt lätt precis i globlinjen. Mest i ytterkant och drar försiktigt någon gång in mot mitten. Och det här förstorar ögat och ger lite mer fokus på ögats form. Så att det inte ser så platt ut runt ögonen. Sådär. Och på ögonen kommer jag också använda en eyeliner. En fluid liner från MAC som heter Black Track. En väldigt bra nybörjar eyeliner. Och den är väldigt hållbar också. Målar med en tunn eyelinerpensel. Och jag tänkte bara måla en väldigt tunn eyeliner. Och avsluta med en lätt vinge. Sådär. Och för att ljusa upp området runt ögonen ska vi först börja med att använda en ljuskör på vattenlinjen. Den här är från Isadora och heter 56 Blonde. Så, och jag tänkte även applicera lite glittrig, glansig ögonskugga in i ögonvrån, men då för att
ljusa upp området. Och den här kommer från Yves Rocher, jag kan aldrig säga det. Nummer 05. Och den kan man applicera med en liten tumpensel eller även lite bara på lillfingret. Jag hade ingen borste här nu så vi får ta lillfingret helt enkelt. Och den applicerar vi lätt bara inne i ögonvrån bara för att ljusa upp lite och få lite lyster till ögonen. Och nu kommer jag böja mina ögonfransar. Och det är upp till dig om du vill använda lös ögonfransar eller inte. Och jag har ganska långa ögonfransar i mig själv. Och jag tycker att det blir lite för mycket. Med både mycket ögon och mycket läppar. Och så applicerar vi mascara. Och jag har Estée Lauder's Sumptuous mascara i svart. Jag tror även att jag tar lite mascara på underfransen också. När det gäller läpparna så är det alltid bäst att skrubba läpparna, återfukta den och använda en läpppenna. För en läpppenna kommer få läppstiftet att sitta mycket bättre och inte rinna ut i de här små gliporna man har runt munnen. Och dessutom om läppstiftet skulle försvinna en aning så skulle läpppennan synas istället för din läppfärg och det kommer se mycket bättre ut. Så det vi gör är att vi bara fyller i området runt om läpparna som vi vill ha det. Antingen följer du din naturliga läpplinje eller så målar du bara en aning precis lite utanför. Bara någon millimeter utanför, man ska aldrig överdriva det. Det kan också vara bra att ha någon typ av läppprimer så att det sitter bättre. Och då kan jag tipsa om Max Prep and Prime Lip som verkligen får läppstiften att sitta jättebra. Och sen fyller vi även i hela området på läpparna. Och sen är det bara att måla läppstift uppe på det här. Jag har använt ett läppstift från MAC som heter Girl About Town. Och den passar jättebra till den här läpppennan. Alltid ska man matcha läpppennan med läppstiftet. Man kan börja med att ta läppstift på inre delarna av läpparna. Och sen bara fylla på kanterna med en pensel. Och sen är det också viktigt att man biter av läppstiftet på ett papper. För att om det ligger för mycket läppstift på läpparna så kommer det inte hålla. Så vi gör sådär. Så blir ytan matt och det håller mycket, mycket bättre. Man kan även pudra lite lätt med transparent puder på om du vill. Vara säker på att det ska hålla. Så börja med att borsta igenom allt hår. Och eventuellt topera lite lätt bak på huvudet om du vill få lite volym.
spray, också hårspray i tuperingen om du vill att den ska hålla bättre. Och sen borstar du ut det översta lagret i tuperingen så att den inte syns. Och det vi kommer göra nu är att vi kommer sätta upp håret. Och då fäster vi upp håret och borstar kanterna så allting är slätt och fint. Antingen så fäster du upp allt hår och sprayar fast håret om du har uppklippt som jag så att det hänger fram. Eller så har du några slingor kvar fram helt enkelt som du kan locka. Och så använder du hårsnoddar i din hårfärg så att de inte syns. Och sätter upp håret i en tight hårsnodd. Eventuellt dra upp lite volym på huvudet och när du är färdig så sprayar vi. För att få fast alla små hår och allt löst hår. Det vi kommer göra nu är att vi kommer dela på håret ovanför snodden. Och då börjar vi med att dra ut håret en bit från snodden. Gör ett hål ovanför. Sådär. Och sen ska du stoppa igenom den här snoddelen in i det här hålet. Men bara så att det blir en liten bulle under där. Nu kommer vi att nåla upp det här håret emot huvudet och det gör vi med hårnålar. Sådär. Och vi fäster upp håret en bit upp på huvudet ovanför den här bullen. Så vi stoppar in nålar. Sådär, rakt över bara. Och korsa gärna nålarna med varandra för då sitter de även bättre. Sådär. Och sen viker du ner håret igen. Och ser hur det ser ut. För då ska håret sitta emot huvudet här uppe. Kan eventuellt behövas mer och då är det bara att fästa i mer nålar. Sådär. Det blir bättre. Och det du gör nu är att du går in och toperar lätt bara på undersidan längst närmast den här bulan. Och håret på ovansidan ska vara slätt och fint så då borstar du igenom det. Sen sprider du ut allt det här håret runt om det här området. Sådär. Och sen ska du då fästa in det här håret på undersidan och det gör du lättast genom att tvinna ihop det i toppen. Så, tvinna hårtopparna och böj in det innanför och sen fäster du med hårnålar in i bullen här. Se till så att håret är väl utspritt över hela den här kulan. Att det inte sticker ut små strån på sidorna och så vidare. Så, och när du är nöjd så sprayar du med hårspray. Och det här håret, det lösa håret fram till kan du låta hänga som det är. Eller så kan du eventuellt lockar det lite för att få snyggare helhet och då lockar jag det bort från
från ansiktet. Och sen kan du låta det hänga eller så fäster du upp det med en nål.